Hej och välkommen tillbaka till Thai TV. Det här är det sista avsnittet vi kommer göra på svenska. Sen kommer vi faktiskt gå över på engelska. Men det här är det sista och det här är faktiskt någonting som vi har haft väldigt många människor som har frågat efter att vi skulle kunna göra. Vi ska göra en ren nybörjarfluga, en gäddfluga. Och tanken med det här är att du ska kunna vara helt nybörjare, kunna köpa ett set som vi har tagit fram just för gäddflugbindning och kunna binda din första fluga helt utan någon slags förkunskap överhuvudtaget. För, som en flugbindningskurs som fanns förr i tiden på klubbar och sånt. Så det vi kommer göra är att vi kommer att binda en gäddfluga, en strömmingsvariant. Med det materialet som vi har här, det är ett set som man kan köpa färdigt och klart. Och tänkte vi även lotta ut flugan och det materialet och den här själva satsen. Det som ni behöver utöver det som medföljer den här utrustningen, det är hårklämmor. De här gillar jag faktiskt, man kan köpa dem på ICA eller vad som helst. Ni behöver ha en kam, det spelar ingen roll vad det är för kam. Och ni behöver ha en penna. Pennan ska vi plocka isär. Så här. För det vi behöver är det här röret. Resten. Och i soporna. Så, då kör vi. Har ett städ. Med en C-klamp som man fäster i bordet. Den lådan behöver vi inte ha. Så vi fäster fram det här i bordet framför dig. Sådär. Det kan vara bra att ha någon duk under om man är väldigt rädd om bordet. Viker upp städet. Fäster ner det. Så att du har det i normal höjd. Man vill gärna ha ganska gott om utrymme här när man binder. Och eftersom vi kommer ha en tubnål här som kommer vara åt det här hållet också, så kommer jag flytta den här lite till vänster. Bara för att så här skruva åt ordentligt. Och sen är det så här, den här stället är höj- och sänkbart här lite grann. Och det här vill man att den här leden ska vara ganska hårt åtdragen. Så då följer det med en liten insektsnyckel här. Så man kan dra åt det här lite grann med. Sådär. Så att det är relativt hårt åtdraget. Sen finns det en liten spak på den här sidan. När man släpper på den, då släpper man även på rotationen på städet så här. Man vill gärna ha ett städ som man kan rotera. För det är ju mycket så att vi vill titta på flugan på det hållet och titta på flugan på det här hållet. Så då är det bra att ha det. Sen kan man dra åt den där igen då, lite grann när man inte ska rotera den då. Sen har vi materialet här då. Och här är allt material som du behöver för att verkligen komma igång och börja binda gäddflugor. Och nu är det är inget skräp i de här. Alltså det är en... Jag ska inte säga att andra satser är skräp, det var inte så jag menar, men mer att det här är prylar som vi själv använder. Det är en bra trådhållare, det är en bra sax, det är den twisten som vi alltid använder. Så att vi har verkligen plockat ihop ett set som vi själva kan gå i god för. Och det är inga halvförpackningar, utan det är fulla förpackningar så att du verkligen kan komma igång med det ordentligt. Vi har tuber. Två olika. Och varför vi har den här large-slangen och en XL-slang, det kommer jag förklara alldeles nu, snart. Vi har en tubnål. Och det är den nålen vi behöver för att fästa tuben istället. Den ska vi fästa istället. Superlim. Väldigt viktigt. Just när det gäller gäddflugbindning. Det här är med en borste, så det är något att föredra. Trådhållare. Det är den som man fäster tråden i. Man har tråden i den här för att kunna binda med. Det här är verktyget som är en väldigt, väldigt viktig detalj. Den tillsammans med saxen är dina två viktigaste verktyg i flugbindningen. Så att man ska inte snåla med just en trådhållare. Den här vill man att den ska vara keramisk. Det betyder att det är ett keramiskt rör här. Och det gör att tråden inte går av så lätt. Det man ska tänka med på sådana här är att tappar man dem i backen och det är om man sitter på ett hårt golv, då kan man knäcka det här röret, så man får vara lite försiktig. Det tillsammans med, precis som jag sa, en bra sax, två väldigt viktiga detaljer. Vass och bra sax och inte för kort till just gäddflugbindningen, att man vill ha ganska långa blad
Så. Dubbingnål behöver vi också ha när vi håller på och petar. Har vi den där? Så är det magnet om man behöver plocka upp krok på baksidan. Sen har vi en dubbing twister. Och det här är ett ganska dyrt verktyg, men det gör att vi kan spinna flashabo. Och det här är faktiskt ett av de verktyg som jag verkligen, verkligen rekommenderar folk när man ska binda gäddflugor att ha. För det finns egentligen inget annat verktyg som kan ersätta just egenskaperna som det här har. Sen har vi där. Ögon. Här kan vi lägga där. Det är inte så märkvärdigt. Och sen har vi epoxylim för att fästa ögonen. Sen har vi lite olika flashabo. Vi har en flashabo som heter Bauer Pike Flash. Som är lite bredare, holografisk. Sen har vi en flashabo Magnum som också är samma bredd fast den inte är holografisk. De ska vi tillsammans med den här flashabo Magnum som heter Opal. Ska vi göra en skön blandning av för att göra skärten på flugan. Och vi fiskar ju oftast de här flugorna med en sån här krokrigg. Och om man har tunn flash längst bak på flugan, då kommer det trassla väldigt mycket runt den bakre kroken. Så därför ska man ha den här semibreda flashen bak och sen har vi tunnare flashabo fram. Och sen har vi fyra olika färger på flash. Vi har en holografisk flashabo. Vi har en mirage som anpassar sig lite till omgivningen. Vi har en holografisk blå och sen har vi en pearlfärgad flashabo som, eller en pearl som är färgad oliv. Och det här ska vi göra en blandning av. De här två ska vi blanda först. Och de här ska vi lägga längst fram mot huvudet. Så att man får det här att se ut som en strömming, sill, mört. Ja, generellt en lite blå oliv betesfiskfluga. Och sen har vi bucktail. Fluovit och fluoblå bucktail. Och just fluofärgerna gör att det blir väldigt, väldigt skön kontrast i vattnet. Men också om vi belyser det med en UV-lampa så kommer ni se hur det lyser av det här. Och många gäddfiskare, framförallt jag, men många andra flugfiskare också, tror gärna på att det här med UV funkar väldigt bra. Fisken har någon slags egenskap att se UV-ljus. Så att, men det kommer vi tillbaka till. Och sen har vi lite fluoröda ögon, för det har ju alltid strömmingar. Kanske inte, men i alla fall. Och sen har vi en tråd. En power thread. Det här är en väldigt stark tråd. Den är gjord av samma typ av dynemafiber som många av de här flätlinjerna som ni säkert fiskar gädda med i dagens läge. Väldigt, väldigt stark. Den går att dra av, men den är svår att dra av. Och dubbingvax. Och det ska vi vaxa tråden med när vi ska spinna den här flashabon. Och det är faktiskt en väldigt viktig detalj. Då ska vi köra igång då. Vi börjar med att pilla loss den här lilla streckkoden här. Den behöver vi inte ha. Kan man ta sin dubbingnål och så kan man pilla löst tråden som sitter här. Där. Sen har vi trådhållaren. Den här är utformad med ett litet grepp här så att den ska ligga bra i handen. Oftast när den är helt ny så sitter de här väldigt ihop. Så att jag brukar dra lite grann i dem sådär så att man får lite mellanrum i dem. Och det är mellanrummet mellan de här som kommer att avgöra vilket motstånd du har när spolen ska rotera så här. Så tycker man att den roterar lite för hårt, och då får man dra lite i den här. Och tycker man att den roterar lite för löst, då får man trycka ihop dem lite grann. Så här. Men det får ni känna lite själv hur ni tycker. Så gör man så att nu är det här tråden som går här. Den ska nu få igenom det här röret. Jag brukar fukta den lite grann så. Och sen brukar det enklaste sättet vara att man sticker in den här lite grann i hålet här. Sådär. Och så suger man till så här. Så, då har man tråden igenom så. Gör vi så att vi sätter in tubnålen här. Vi brukar sätta den överst så här så den greppar bra. Vi ska känna att den sitter fast bra. Sen är de ju här lite vassa så man kan ju sticka sig på dem lite grann. Man får vara lite försiktig. Sen har vi två tubslangar här. Den ena är large och den andra är XL. Vi kommer binda på den som är XL. Men den här large-slangen brukar jag sätta på under för att den inte ska glappa så mycket den här. Så det man gör här att man värmer den här nålen, en tändare. Och sen trycker man upp den här slangen en bit så här. Så att den sitter bra fast. Sen kan man faktiskt
klippa av det som hänger ute där, för det behöver vi inte använda. Den här ska bara vara för att den här tuben ska sitta lite bättre. Så vi lägger bort Lodge-slangen. Och sen tar vi en XL. Och det här är en tubslang som är hård. Och det är just för att när man håller på och binder flugor med de här och när vi ska hålla på och dra mycket med tråden och sånt, så ska man inte kunna dra ihop den här slangen. För då får man inte av själva flugan från nålen sen. Sen tar vi den här XL-slangen och så trycker vi upp den här ganska hårt. Sådär, så att den går upp över den här skarven. Då sitter den här bra fast och vi har ett bra ställe att börja binda på här. Sen tar vi lite superlim. Och här ska ni vara försiktig, för att superlim limmar ihop ögon, fingrar, allting sådär. Men det är en väldigt, väldigt viktig detalj i flugbindningen. Har en liten pensel som gör att det är väldigt smidigt. Släpper upp den här lite grann så vi kan rotera. Och sen ungefär 2 centimeter in på tuben så lägger vi den här, borsten. Så drar vi ett varv sådär. Med lim. Kan vi låsa den där igen om man vill. Sen tar vi tråden så här. Tummen och pekfingret. Lägger tråden framåt. Och så binder man bara fast det i det här blöta superlimmet. Och då blir det väldigt, väldigt, väldigt lätt att fästa in det här. Eftersom vi binder in det i limmet. Och det är väldigt, väldigt viktigt här att man får en bra fästpunkt. För har man gjort ett dåligt underjobb här, då kommer flugan inte bli bra heller. Så vi klipper av den här biten som är över. Sen tycker jag det är ganska skönt att lägga handen här så man har ett bra stöd här. Och sen har man tummen och pekfingret och så lägger man ett 10-15 bindtrådsvarv här på samma ställe. Man känner att allting sitter fast. Tar lite lim igen. Så. Man släpper upp på stödet. Och så tar vi ett varv till på den här då. Sådär. Sen ska vi ta backtailen. Och det här är vitsvanshjort. Svansen på en vitsvanshjort. Och backtail eller hjorthår eller hjortsvans. De här stråna är lite ihåliga. Och det är därför de innehåller luft. Och det är det som är isolerande förmågan för just djuret. Så att den inte ska frysa. Men det är det vi vill komma åt också. För att materialet som det är här, det gör att det är lite styvt. Så när vi tar tråden och lägger några bindtrådsvarv runt där, då kommer det att resa sig upp. Och det är det vi vill komma åt här. Så att det vi gör nu först och främst, det är att man klipper en liten bunt vitt så här. Då försöker man plocka från den nedre delen av svansen mot djurets rumpa. För det är här du har mest luft i. Ju längre upp mot spetsarna, ju mindre luft är det i de här. Så att man ska välja så nära svansen som möjligt. Lång och fin bunt så där. Och så lägger ni saxen hela vägen in mot, så att ni inte klipper en bit ut här. För ni vill ha så lång bit som möjligt. Så vi tar en bit vit så där. Lägger vi undan den. Och sen håller vi då en bit ut på spetsarna så här. Och så kan man slå här. Då får man bort alla de här. Eller man kan dra också för den delen. Då får man bort allt det här korta underullen som vi inte vill ha. Eller ull är det väl inte, men korta stråna. Vi vill egentligen bara ha de här lite längre. Lägger vi ner den bunten. Städar lite. Och så gör vi likadant med den blåa. Ska vi försöka hitta en liten bit med lite fint blått hår här. Den var lite kort här nere så man försöker få upp en liten bit. Där är lite längre hår. Lägger ner saxen mot. Och klipper av. Så gör vi samma sak här. Och nu vet ni hur jag gör, så jag gör det över papperskorgen istället. Så. Sen lägger vi de buntarna ihop. Och då ska ni ha en bunt som är ungefär, om man håller ihop den här bunten så är ungefär lika kraftig som ett lillfinger. Sen kan man då på olika sätt blanda ihop dem, för jag vill ha lite blandning av de här buntarna. Det enklaste sättet är ju egentligen att bara lägga den blåa bunten på varandra och sen försöka rulla ihop de här lite grann sådär. Då får ni, då ser ni att det vita är inuti och det blåa ytterst. Nu ska vi binda det här framåt och vika det bakåt. Så det betyder att det blåa kommer att hamna underst och det vita överst. Men det får man välja själv, annars får man göra tvärtom. Kan man knacka ihop de här så att man får alla spetsar så jämna som möjligt. Jag knackar i bordet så här lite mellan lösa fingrar. Plockar vi bort eventuella strån som sticker ut så.
Och sen kollar vi att limmet är torrt. Så att vi inte lägger ner det här i blött lim. För då kommer vi få problem. Det här är väl kanske det momentet som egentligen är lite trixigt. Man behöver binda några stycken så här för att få det att bli riktigt bra. Men gör det ordentligt, för hur bra ni har gjort den här kragen kommer att betyda hur bra flugan kommer att simma sen egentligen. Så ta mellan tummen och pekfingret. Och så försöker ni lägga den här och liksom försöka få materialet så att det sprider sig runt om hela. Vi får se om man kan se här, men se att det har följt med runt om hela materialet. Sen tar man ganska lösa trådar. 1, 2 och 3. Och sen drar man med rak trådhållare så här. Och drar ganska ordentligt. Då ser ni att materialet ställer sig rakt upp. Ser ni? Och sen jobbar man igenom det här. Man lägger lite tyngd. Drar med rak trådhållare. Inte vinklad. Rak. Och så jobbar man igenom så här. Fram och tillbaka på ungefär 1 millimeters yta egentligen. Så här. Så lägger man lite tyngd så där, ser man att håret reser på sig. Och varför man drar med rak trådhållare så här och inte vinklat, det är att här belastar man tråden ganska mycket. Så det är bättre att dra med en rak trådhållare så här. Så lägger man ett 10-tal varv här. Försöker hela tiden jobba sig lite fram och tillbaka. Och så ska vi då titta, har jag ju jättefint här. Det som oftast brukar vara det är att på undersidan är det väldigt glest. Det är ett nybörjarmisstag som även jag har gjort här. Och då får man göra så enkelt att man tar några strån till. Och det är helt enkelt för att du inte har kommit hela vägen runt med håret. Så tar vi några strån till. Plockar bort de här stråna som var kortare. Och nu är det ju så bra eftersom man kan rotera stödet. Så kan man bara lägga den här bunten där man tycker att här var det ju lite dåligt. Och så gör vi samma sak. Dra med rak trådhållare. Och så belastar man upp tråden. Och så ställer sig håret upp så här. Men då är vi i alla fall nöjda med den kragen. Det är fint. Den är fint spriden runt om. Och den sitter fast. Så gör vi så att man tar allt det här långa håret. Viker det framåt. Och så tar man den här hårklämman och så sätter man bara fast den över så. Då har man allt det materialet som vi ska spara kvar. Det här korta här, det ska bort. Så det man gör är man släpper upp den här lite grann så man kan rotera stödet. Och så lägger man saxen och så försiktigt klipper man bort så mycket som möjligt av det här. Och här är det ju så viktigt att saxen är vass och bra. Sådär. Så. Då har man gjort det ganska tajt här. Och så kan vi släppa upp den där klämman. Ser ni att ni har en fin backtelkrage där färgerna verkligen går ihop. Så tar vi den här pennan. Så försiktigt gör man så här att man trycker det här över så här så man får med sig allt material på en gång. Greppar man den. Tar bort pennan. Och då ser ni, då fick ni med allt material i en rörelse. Så gör ni så att ni tar, gå inte så här med tråden nu, utan gå med tråden rakt fram, vik den upp och så lägg den framför det här. Och sen ska ni binda som en krage här. Som ska stödja den här backdelkragen. För den ska ju peka så här. Som den pekade framåt ska den peka bakåt åt det här. För det är den vi ska klä med allt annan flasha på. Så här binder man några varv. Binder lite fram och tillbaka här. Inte bara binder längst upp på kanten här, utan man binder hela vägen här, så den här skidbacken eller kragen får en bra lutning, så inte allting helt plötsligt bara kanar ner. Sådär. Och sen kan man släppa den här kragen, får man se hur den börjar ta sin form. Står den rakt upp så här, då har ni bundit för lite. Har ni lagt sig helt så här, då funkar den inte, för då har ni bundit för mycket. Och gärna har ni förmodligen bundit över materialet. Så försök binda så att den ska ha en lutning på ungefär 45 grader. Jag vill ha lite mer lutning här, så jag håller ner den där med handen. Och så lägger jag några tråd varv till här uppe i kanten. Så jobbar mig neråt lite grann, så jag får den här skidbacken. Så tittar vi på. Nu tycker jag att jag har den här fina lutningen som jag vill ha. Jag ser också att jag har bra med material runt om hela. Så jag är nöjd. Släpper man upp den där igen. Så tar man superlimmet. Och just penselfunktionen är så bra här. För nu har vi släppt upp den här lite grann. Så lägger vi den på. Så lägger vi det här. Ett varv superlim. Bara på bindtråden här. Inte upp på materialet.
Sen tar man handen, så drar man ner allt material och så lägger man klämman där. Nu ska vi använda den här breda flashabon som vi har här. Och då plockar vi ur den i förpackningen. Sådär. Så kan vi ha den andra färgen också. Så det här är ju då Flashabo Magnum som är lite bredare. Och sen även Bauer Pike Flash då, som också har samma bredd som de här har. Och som ni ser med den här Flashabo Magnum så är den, sitter ett buntband i mitten. Och sen är de ju lika lång på båda sidorna. Så det man vill göra här är att man vill dra det här buntbandet försiktigt så här. Hela vägen upp. Så sparar man bara en centimeter så där innan man drar åt den där. Det där kommer min tandläkare älska. Om man tittar på det här. Och så gör vi likadant med den silverfärgade här då. Drar den här hela vägen upp. Så. Och då har ni fått full längden på den här då. Och det här räcker till många flugor. Sen tar vi den här. Den brukar jag faktiskt klippa upp påsen så här. Tycker jag är det lättaste. Så drar man ut den där på kartan. Den här är ju redan rätt så här. Den kan man bara ta loss. Men det är alltid bra att tajta till de här. Så att inte de här åker av. För då får man bara en trassel av alltihopa. Och det här som sagt är mycket mycket bredare flashabo än vad den här tunna är. Så gör vi så att vi tar den här breda flashabon. Vi tar ungefär 15 strån av varje. Det behöver inte räkna, men så tycker jag att det är lagom. Så lägger vi dem på bordet sådär. Sen tar vi nästa färg. Snabbt räknat typ 15. Så lägger vi den högen över den där, silver. Och sen tar vi den här Bauer Pike flashen i holografisk silver. Tar vi ungefär lika många igen. Och då kan ni ju tänka att det är 300 strån på en sån här, så att 15 sån här, det blir ganska många flugor av det här. Och den är lite kortare så vi lägger den mitt på så där. Sen tar vi den här mellan tummen och pekfingret. Håller den så här. Och nu tar vi fram kammen. Det var det som vi skulle ha den till. Kan man bara lägga den mellan tummen och pekfingret. Gärna snurra lite på den så här medan man kammar den så. Så snurrar man den här fram och tillbaka lite grann så här i handen. Då blandar man ihop de här flashabostråna på ett väldigt, väldigt enkelt och bra sätt. Utan att de ramlar isär och sådär. Då kan man bara byta hand. Och så byta håll på dem. Och så fortsätter man så här. Sådär. Nu tycker jag att jag har fått en bra blandning av det här. Ni ser att de har blandat ihop sig jämnt och fint. Sen är väl en annan sak som är väldigt, väldigt viktigt här. Det är att om de här nu skulle se ut som om de var helt avkapade, alltså så här, det blir ingen bra fluga. En fluga som är otaperad gör att det här kommer, den kommer inte simma särskilt bra. Så det är viktigt att man, när man är i det här stadiet, håller dem så här och så drar man lite i ändarna så här. Även de här som är lite längre upp här. Så man får en bra tapering, så att de går härifrån och hela vägen ner. För när vi ska vika ihop det här och vika och göra svansen av det här, då vill vi ha en fluga som har en fin tapering som kommer simma väldigt, väldigt fint i vattnet. Tar vi den här bunten, så delar vi den i två buntar så här. Ungefär lika stora. Så lägger vi den ena bunten framför oss. Och så ska vi binda in den här på den övre delen av flugan. Och då här kan ni bestämma hur lång flugan ska vara. Om ni binder in den här mitt på så här, då kommer flugan bli så lång. För den här bunten ska ni vika över sen. Om ni binder in den med en större fördelning bak och kortare fram, ja, då kommer ni få en längre fluga. Men eftersom det här förmodligen är era första flugor som ni binder och kanske inte är så där jättevana gäddflugfiskare, det vet jag inte, men det kanske precis börjar med flugbindningen. Men vi ska göra den här relativt liten, så vi ska göra den där vi binder in flaschen 50% fram och 50% bak. Så gör vi så att man, först och främst så känner man att limmet är torrt här, vilket det är. Är det blött så fastnar man i fingrarna, så ni vet. Lägger materialet så här, tar tag i det med vänsterhanden. Försöker sprida materialet runt om på den övre sidan. Alltså 180 grader därifrån
till hit. Jämnt och fint fördelat. Det lättaste är att man håller så här. Så gör man ett lätt bindtrådsvarv som man följer med. Och sen drar man åt lite grann så där. Då ser ni, i alla fall på den här sidan var det väldigt fint. Men även på den här sidan att man kan peta ner lite grann så här. Då har man det fördelat jämnt och fint runt om. Håller man där och så lägger man några bindtrådsvarv. Så har ni fått det jämnt och snyggt spridit runt om. Och så viker vi över den här. Och så trycker ni till med tummen så här. Då kommer ni se att materialet sprider ut sig så här. Och så lägger man 3, 4, 5, 6 bindtrådsvarv över så. Om vi nu släpper på den här så ser ni att ni har flashabostråna fördelat från här till hit. Och jämnt och fint över hela baktillkragen. Ni ser även att taperingen på flugan är väldigt fin. Så då kan man nypa tag med den här klämman, materialet så. Och sen brukar jag göra så att jag tar lite superlim över det här. Och då lägger jag det några millimeter upp på materialet också. För som ni såg så har jag kommit ganska långt fram med bindtråden här. Jag vill att jag ska komma upp lite mot den här kragen. Och lägger jag ingen lim där, då greppar inte tråden. Så nu är jag hela vägen upp på kragen igen. Jag har bra stöd av den. Nu gör vi exakt likadant som vi gjorde innan här. Vi släpper lös den där lite grann. Så vänder vi på stället, så låser fast den. Och så ska vi göra precis likadant på undersidan som vi gjorde på ovansidan. Vi tar den här bunten. Se till att vi inte har tappat något strå. Så. Känner så att vi inte har något blött superlim som materialet kan fastna i. Och så binder vi in dem 50-50 igen då. Vi fördelar runt om. Lägger ett löst bindtrådsvarv så. Som nyper åt materialet. Till och med släppa där om man vill. Och sen går vi några bindtrådsvarv. Så. Och sen gör vi likadant med den här bunten då. Att vi viker över den. Trycker till med tummen upp. Sådär så att den viker över. Snyggt. Och sen greppar vi den med vänster hand. Och så lägger vi några bindtrådsvarv upp så. Så. Och sen samma procedur igen. Lite superlim. Lägger upp lite grann på materialet. Så tråden ska greppa. Och när jag menar lite så menar jag att man liksom lägger upp den kanske dit. Inte upp i själva kragen. För då kommer det bli en väldigt stel fluga. Så släpper vi upp den här kragen. Och då har ni en fluga som är jämnt och fint. Flash runt om. Fin svans, bra tapering. Och egentligen så skulle ni kunna sluta här. Ni har en kanonfin gäddfluga redan nu. Men vi ska ta det lite längre än så. Okej, nu har vi vikt över. Och nu ska vi bara lägga en liten krans med lim här. Så vi verkligen förseglar hela bindtrådskragen här vi har gjort. Då kan man pensla på lite försiktigt så här. Och nu ska vi inte få upp någon lim i kragen. Sen ska vi börja använda det här materialet. För det här ska vi spinna i en dubbingögla framför det här. Så det ni gör är att vi lägger något bindtrådsvarv, kan låsa den där, framåt här. Vi ser att vi har en liten kant här. Den brukar inte vara någon bra. Så då ska vi gå och lägga några bindtrådsvarv och försöka få bort den här lilla skarven där. Så. Och sen ska vi göra så att vi gör en dubbingögla. Då gör man så att man drar trådhållaren mot sig. Lägger fingret så här. Ungefär 20 cm från tuben. Så går man upp med tråden och så lindar man fast tråden igen så här. Så kan man linda den lite bakåt. Då har man en dubbingögla här som ni ser. Men ni har också en dubbingögla som är svårt att se, men jag ska försöka. Som är öppen här, kallar vi för. Om ni tittar på, så är den öppen så här. Och det vill ni inte ha, för när vi viker ihop den här, här nere, så kommer den fortfarande vara öppen här. Det kommer resultera att allt material kommer ramla ur. Så det vi ska göra är att man går upp med, man lindar upp den här öglan. Sen tar man trådhållaren så går man 1-2 bindtrådsvarv över den här. Och så lindar man fast tråden igen. Då ser ni att den är stängd här upp. Och då kommer materialet inte ramla ut. Så lägger vi den hela vägen upp så. Lägger bindtrådsvarven. Går ner med bindtråden. Så. Och lägger fram den ungefär hit. Och sen ska vi haka i den här dubbingtwisten här då. Och drar man den här cylindern
neråt. Sen är det två små piggar här. De hakar man i så. Och då kommer den automatiskt dras ner i de här små hålen som är här. Så sitter den där. Och då ser ni att det har som en fjädereffekt det här. För att hålla den här stängd. Kan man dra upp den här. Och så kan man bara lägga den här åt sidan just nu. För den ska vi inte ha än så länge. Så lägger man lite lim över det här. Lite sporadiskt sådär. Bara så att man ser till att det är, så att man har låst tråden. Sen ska vi plocka upp de här olika flashabosorterna här. Vi har holografisk blå. Vi har lite vanlig holografisk silver. Sådär. De här två har ungefär samma egenskap, eller de har exakt samma egenskap. De är lite styvare, men sen är de holografiska som ger en väldigt skön skimmer i vattnet. Sen har vi det som heter Mirage här. Det är en lite tunnare flashabo som är opalfärgad. Den är lite, lite mjukare än den holografiska, så den kommer röra sig lite bättre. Och sen har vi den här sista som är en flashabo Pearl som är färgad oliv. Och den är också snäppet mjukare än vad de här holografiska är. Det vi ska göra nu är att vi ska göra så att vi får den här främre delen av flugan så att det blir som en fisk. Då. Så att först ska vi ha silver och mirage för att bygga på den här silvriga approachen till flugan. Och sen längst fram så ska vi ha holografisk blå opal för att det ska bli lite mer strömmings baitfish hållet. Så det vi gör först är att vi klipper en bunt på 30-40 strån så här. Hela vägen upp. Sån där bunt ungefär. Lägger den framför dig på bordet. Och så tar vi den holografiska silvern. Och gör samma med det. Klipper en bunt hela vägen upp. Och så lägger den på bordet framför dig. Så. Nu när vi ändå håller på så kan vi göra klart den andra bunten också på en gång. Då gör vi exakt likadant. Vi kör holografisk blå här. En lika stor bunt. Jag lägger undan den. Jag lägger den framför dig. Sen tar vi lite olivfärgad flash då. Så lägger vi den på varandra så. Då har vi, den här ska vi använda sist för den ska vara längst närmast ögonen. Och den här ska vi använda först. Så det vi gör nu är att vi tar den här mellan tummen och pekfingret. Och gör precis som vi gjorde sist. Vi tar en kam. Blandar ihop de här samtidigt som man tvinnar dem mellan tummen och pekfingret. Ser ni att den blandar ihop så väldigt fint. Vi kan även byta ett varv sådär. Brukar oftast inte behövas, men som ni ser, en fin blandning. Då är den klar. Tar vi nästa bunt. Så är det samma sak här. Blanda ihop de här. Ser ni att vi har fått ihop en bra mix där. Kan vi lägga den här på bordet igen. Sen ska vi ta den här första bunten. Ta dubbingnålen sådär. Så kan man dela på den i två lika stora buntar. Vi låter den ena ligga kvar. Det är samma sak igen där. Dra lite i de här ändarna så att ni har en bra tapering på dem. Då är den klar. Den här ska vi använda full längd på. Den här bunten ska vi ha hälften så lång. Så det man gör är att man tar dem, gör som en ögla där. Klipper upp den öglan. Nyper ihop flaschen. Nu är den ju perfekt taperad här nere. Men här är den ju avklippt. Så där ska vi dra lite i de här ändarna så här. Så att den blir bra taperad där och bra taperad där. Så lägger vi den mitt på den här bunten. Då ser ni att ni har full längd och sen har ni halv längd där. Och det är för att när vi spinner det här framför att det ska få en fin tapering och en bra övergång härifrån och så hela vägen bak. Då gör vi exakt likadant med den blåa bunten här. Ta några strån till. Så där, låter halva bunten ligga kvar. Som ni ser så är den bra taperad så jag behöver inte göra någonting där. Men jag ska klippa upp den här. Så. Och så ska jag tapera upp dem där. Och så lägger vi den mitt på. Så har vi samma sak där. Sen gör vi så. Ska vi börja med den här. När man blir duktig på det här sen så kan man spinna de här samtidigt. Men eftersom det här är tanken att det är förmodligen väldigt mycket nybörjare så gör vi det här i två steg. Det betyder att man måste göra två sådana här dubbingöglor. Men vi börjar med den första. Vi drar upp den här fjädern så att dubbingöglan är helt öppen så här. Tar ett lilla dubbingvax. Så vaxar man den här. Så att man får, det ska inte hänga massa klumpar här men det ska ändå vara ganska gott om vax.
kan man hänga ner den där. Se till att den inte ligger och tvinnar sig. Se till att den är helt öppen så här. Ni greppar den första bunten. Mellan tummen och pekfingret. Så. Och här är väl det som är lite svårt nu. Men gör ni det här på rätt sätt så är det inte ett problem. Håll den här dubbelöglan rakt mot er. Helt vågrätt. Vik in den här. Bunten så här. Och sen nyper ni tag med tummen och pekfingret så. Då har ni lagt in den här bunten i själva dubbingöglan. Sen gör ni så igen att ni tar upp dubbingtwisten. Spänner upp den här fjädern, trycker den hela vägen upp. Och sen håller ni den här jämnt och med ett rakt drag här. Då kommer inte den här bunten att ramla ur. Men så fort om ni börjar vika ner den här och dra den åt alla håll, då finns det en tendens att den kan ramla ur. Så, tar ni bunten och så lägger ni den ungefär 3 cm från flugan. Och sen försöker ni fördela upp det här till en jämn matta, ska jag vilja säga. Så, här. Så där är väl ungefär det som jag hade tänkt mig. Så. Sen gör ni så att ni håller den här mot er. Så finns det en liten cylinder här som man kan hålla i. Och sen ska ni bara tvinna den här nu då. Då ser ni hur materialet tvinnar fast sig på tråden. Och då spinner man ett gäng svarv sådär. Om man drar lite grann så spinner det med. Sen går man in med dubbingnålen och försiktigt petar ut de här trasslarna som har blivit här. Och drar ni hårt här, då kommer ni få materialet att krulla sig så här. Så att här ska ni vara försiktiga och göra det här med lite aktsamhet. Och ju noggrannare ni gör det här, ju bättre kommer resultatet av flugan bli. Sådär. Kör vi några varv till. Kan man spänna åt den där upp lite grann. Och så gör vi likadant med dubbingnålen igen. Då. Att man plockar upp det som behövs här. Så. Och sen kan ni känna, om ni drar de här stråna längst där inne. Om de sitter fast på tråden, då har ni spunnit tillräckligt. Vilket de gjorde nu, så här. Så då ska vi göra så att då ska vi försöka få allt det här materialet att ligga på en sida. Ni fuktar tummen och pekfingret och så trycker ni ner materialet så här. Så här. Så. Så kan man även byta hand. Och så kan man dra lite grann så här så ni verkligen får ner materialet. Så. Ser ni att ni har en tapering här så att det blir kortare och längre och längre och längre så där, så att ni kommer få en fin jämn övergång här. Jag brukar lägga fram tråden några varv så här bara för att man ska ha lite mer att jobba mellan här. Men tänk på om ni gör så här att ni lindar tillbaks tråden för ni vill inte ha någon tråd här framme på tuben. Sen gör ni så att ni håller i materialet samtidigt som ni håller i dubbingtwisten så här. Så ska ni hackla det här framåt då. Och det som är viktigt här är att man håller ungefär jämnt tryck. För drar ni mycket i den här, då kommer den här åka fram och tillbaka. Så försök hålla ett jämnt tryck samtidigt som ni viker över materialet bakåt så här. Med andra handen. Det är lite pilligt, men det brukar inte vara så svårt. Sen för ni hela tiden materialet bakåt. Samtidigt som ni hacklar det framåt så här. Så här. Kan ni lägga en sista varvet över. Sen går vi tillbaks med tråden. Så. Och sen binder vi av här. Vi går under den här dubbingtwisten. Lägger några varv. Går under den en gång till. Det är bara för att låsa den här öglan ordentligt. Sen klipper vi av den här dubbingöglan. Så. Sen tar vi materialet och så lägger vi bindtråden några varv upp här. För att få en bra och säker avslutning. Och som ni ser här nu då så har ni fått lite mer volym här framme. Plus att ni har fått även bra tapering då. Det är lite olika längd. Och volymen i det här kommer göra att flugan fiskar väldigt bra. Så hade ni velat haft en som var nästan bara silver så kan ni sluta nu. Men den här ska ju vara lite blåsilver. Så sätter vi på klämman igen så. Lägger ett lager lim till över. Och säkra upp. Och sen gör vi en dubbingögla till då. Precis som vi gjorde sist.
lägger upp tråden, går två varv över och binder fast. Lägger upp tråden en bit fram så. Så hänger vi dubbing twisten. Så. Vaxar upp den. Dubbingöglan. Så kan vi hänga den åt sidan igen. Går vi fram några varv. Om man vill då kan man gå fram precis som vi gjorde sist. Ganska gott om. Då tar vi den här blåa bunten. Tar tillbaks dubbing twisten. Lägger in den. Och sen ska vi fördela över det här till en jämn matta, precis som sist. Och håller man den vågrätt så här så kan man vara ganska våldsam här utan att materialet ramlar ur. Och sen spinner vi det här igen då, precis som vi gjorde sist. Så där. Fortsätter vi att spinna några varv till, tills vi har fått den bra. Sen går vi in och så petar vi upp lite öglor här. Gärna lite försiktigt så att vi inte drar sönder dem. Så. Så känner vi att de sitter fast. Och så dubblerar vi materialet igen då. Vi trycker ner allt material på undersidan. Så. Så går vi in och så hacklar vi det här framåt då. Precis som vi gjorde med förra. Och den här ska ju vara den som är längre fram nu. Så här kan man ju vara lite försiktigare så att det blir ännu mer propert eftersom det här kommer synas lite mer. Så man försöker snyggt och prydligt hackla det här varv efter varv framför varandra så här. Så här. Sen lägger vi det sista varvet över så. Så går vi tillbaks med tråden. Så lägger vi, går vi under dubbing twister så där. En, två gånger. Så lägger vi något bindtrådsvarv över. Så. Och så klipper vi bort den här. Så där. Håller vi bak det där. Och så binder vi några varv upp på materialet här för att säkra upp det här. Och sen kan vi släppa upp den här klämman. Och skulle det nu vara så att vi har någon eventuellt, man går med dubbingnålen så här och känner att man har något eventuellt ögla så där. Så dra inte den med dubbingnålen så här, dra upp den, utan gå in med en vass sax och så skär man bara. Håller man den uppe så här så skär man den bara så här. Så blir det jättebra. Så är det egentligen nästan färdigt. Det vi ska göra är att vi lägger på klämman igen så där. Tar superlimmet. Öppnar den där så att vi kan komma till ett varv. Sen lägger vi ett försiktigt limvarv här över bindtråden. Inte upp på materialet utan bara på bindtråden. Och sen är det faktiskt så enkelt att det är bara att klippa av tråden så här. Och trycka fast den upp i limmet. Så där. Och sen är flugan nästan färdig. Men det sista vi ska göra är att lägga på två epoxyögon på det här. Jag tycker inte att en gäddfluga är komplett utan ögon. Så vi lägger tillbaka den här på tuben igen. Vi tar fram våra epoxyögon. Och det här är amerikanskt gjorda ögon, så det är väldigt, väldigt bra kvalitet på de här epoxyögonen. Det är inte så mycket av de här billiga rackarna. För använder man de här billiga ögonen så sitter oftast inte folien kvar på baksidan. Så gör man som vi ska göra nu, då kommer de att ramla av. Så passa på att köpa lite bättre kvalitet på ögonen här. Sen gör ni så här. Det är självhäftande ögon. Så ställer den i bakkanten. Så. Och så får ni upp ögat ungefär halvvägs. Upp på själva flashabokragen. Då får ni inte att det ser ut som att ögonen hänger på två pinnar framför flugan. Utan ni ska ha den så att den är en bit upp sådär. Så har vi nästa öga. Så gör vi samma sak där. Ställer den i högkant och så lägger vi ner den. Så försöker vi ha dem på ungefär samma fläck sådär. Och då har ni en bra ögonplacering tycker jag. Ni kommer få bra stöd för kragen. Ni kommer få in lim här uppe som kommer verkligen göra att den håller bra. Och ni kommer få de här sköna fluoögonen längst fram som verkligen skriker ät upp mig. Och sen epoxylim ingår ju här. Och det vi gör då, de här gamla flashabo-förpackningarna är alldeles utmärkta till det här. Så har vi den där. Det här är samma lim som medföljer fast i lite större tuber.
När man limmar det här så vill man ju att den här flugan ska rotera. Om ni lägger massa lim här, vänder på den och lägger massa lim här, då kommer det limmet som är på översidan, det kommer droppa ner i knät och det här kommer att bara smetas ut. Så att när man har limmat det här så måste man rotera den här flugan så här. Och det kan man göra i städet, eller så kan man ta ur den ur städet och så kan man sitta och snurra så här. Det tar ungefär 2 minuter, sen är det klart. Men eftersom det här är typ lite matlagningsprogram så ska vi förbereda det här. Nej, ska vi inte göra. Men jag har en liten pryl som är en epoxysnurra så här. Det är ett torkhjul som man sätter flugorna på och sen torkar dem. Det är lite smidigt för då kan man blanda flera flugor samtidigt. Vill ni göra en egen sån här så kan ni ta en vanlig skruvdragare hemma. Sätta fast er tubnål eller en vanlig tändsticka. Och så kan ni bara trä den fram här så kommer det funka jättebra. Så vi gör så här. Vi tar... Viktigt att blanda 50-50 här. Ställer vi den där. Nästa. När man blandar ihop epoxy så är det ju... Först blir det grumligt. Man blandar det så här. Och sen blir det klart. Och då har limmet blandats ihop. Så då kan man egentligen sluta blanda. Men jag brukar alltid blanda lite till. För säkerhets skull. Sådär. Det som är viktigt är att man håller en klämma på här så att materialet, så att flasharbon inte lägger sig i det här blöta limmet. Och om de skulle göra det, eller om ni skulle få lim på flasharbon så här, så försök inte få ut det medan det är blött. Ni kommer bara förstöra flugan, utan låt det torka, för sen kan man bara pilla bort flaschen så här. Eller pilla bort limmet, så tänk på det. Och så tar vi lite lim och så fyller vi på det här. Mellanrummet, mellan ögonen här. Lite snyggt. Och se till att limmet verkligen kommer ner bakom ögonen så här. Så gör vi likadant på undersidan. Och ni ju tänka på att ni har lim på ovansidan där så att ni kan inte ha flugan vänd åt det här hållet allt för länge. För då kommer det bildas en droppe på undersidan vilket kommer droppa av. Så man får vända den lite grann så där. Innan man fyller på igen då på undersidan så här. Sådär, då har vi fyllt på det här gapet mellan ögonen här. Lagom mycket. Och sen sätter vi på den här nålen. Och sen får den här snurra här i några minuter. Ja, nu har den snurrat i några minuter. Så att jag vet att den är torr. För det som är smart är att spara den här lilla lappen. För då kan man känna på den här lappen när den är torr. Slipper man hålla på och pilla på flugan. Så tar vi loss den här från torkhjulet här. Så kan vi släppa upp klämman. Och sen, ja, det är inte egentligen mer än att klippa av den här tubslangen längst fram här. Och den där kan ni spara till nästa fluga. Sen har ni en, i mitt tycke, en jättefin strömming. Väldigt lättkastad. Jag fiskar de här med en sån här så kallad Bauer Pike Rig. Det är då en rig med 2 krokar. Det finns en film som ni kan titta på. Om ni klickar på den här länken eller någon av de här länkarna nedanför här så kommer ni till den filmen. Det vi har satt på här också är en liten skallra som gör att det låter, vilket fungerar otroligt bra. Det ni gör, nu är den här rätt välanvänd då, men det man gör här det är att man trär in den i flugan. Och så drar man den hela vägen ner. Kan man hålla i ögonen så där. Och så drar man fast den här i tuben så här bara. Och då har man den här skallran här. Den gör att krokriggen stoppar mot tuben så den inte går hela vägen in. Och det ni kommer att få här är att ni får en krok som sitter mitt på, så hugger fisken så här över flugan så har ni en krok där och går den bara och nafsar längst bak så finns det en liten krok där också. Så nu har ni förhoppningsvis bundit er första fluga och jag önskar er lycka till med fisket och flugbindningen framöver. Kommer det som sagt att lotta ut den här flugan, rigg och det vi har använt här, så skriv en liten kommentar varför just ni ska vinna det här, så ska vi lotta ut det. Hold on.